när mörkaste dagen på året är här. Då samlar vi alla som vi håller kär. Vi värnar om julens fina traditioner. Särskilt om de som ger oss miljoner. Julmat, rimstuga, bilar och kontanter. Och på vår scen står musikaliska giganter. En stjärnklar, glittrande smällkaramell. För det blir ingen jul utan uppesittarkväll. Bingolottos uppesittarkväll, onsdag 7:30 i TV4.